Daniel Tigers kvarter. Jag är lagom stor för att hålla i dörren. Och här har vi sprinten som jag ska slå i med hammaren. Och så tar vi den andra. Sådär ja. Kan du testa att öppna och stänga nu då? Öppen. Hej! Stängd. Adjö. Japp, dörren funkar. Grymt bra. Nu måste vi måla dörren. Vilken färg tycker du att den ska ha? Kanske röd. Precis som på ett riktigt hus. Ja, bra val. Okej, jag går och hämtar. I vilken burk finns röd färg? Där är den. Tack, tigerassistenten. Jag står nog för att måla dörren. Jajamän. Jag målar upp till, så målar du där nere. Okej? Okay? Okej. Okay. Det här är kul. Måla, måla, måla färg. Måla, måla nu. Måla, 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 måla färg. Jag älskar att måla. Ja, vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan låtsas att vi målar färger med hela kroppen. Måla, måla, måla nu. Måla, måla, jag och du. Måla, måla med händer, med fot eller tass. Måla med en vän, bjud hit din klass. Vi ska fylla världen med alla färger som regnbågen gör. Måla, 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 måla en regnbåge ovanför. Yeah! Visst var det grymt kul? Målar här. Hur går det för dig där nere? Tigertoppen. Jag är klar med allting. Jag målade hela nederdelen av dörren. Vad duktig du är. Du har inte missat en fläck. Grr! Nu hämtar vi väl blå färg till fönstret? Okej, okay, jag gör det. Jag kan hämta blå färg. Var finns det blå färg? Där är den. Här har du den. Får jag måla med blått också? Absolut. Måla på. Måla, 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 måla nu. Måla, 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 måla nu. Okej. Okay. Nu behöver vi ha gul färg till dörrkarmen. Okej, okay, jag hämtar den gula färgen. Var finns den gula färgen? Där finns det gul färg. Här har du den. Tack så mycket. Måla, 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 måla nu. Bra dag att ha picknick på. Eller vad tycker du? Det är min pappa. Han jobbar här inne på klockfabriken. Akta, akta försiktigt. Okej då. Då är det bara att duka upp. Hoppas det inte blir regn. Okej. Först måste vi breda ut picknickfilten. Ett, två, tre. Sen äter vi vår picknickfrukt. Kan vi inte leka en lek om vilken frukt vi ska ta? Ja, det kan vi göra. Jag har ett förslag. Vi är på kunglig picknick och jag väljer ut en frukt som börjar på bokstaven Ä. Ä som i äpple. Bupsi, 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 bup. Bada, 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 boom. Vi är på kunglig picknick och då väljer jag en frukt som börjar på bokstaven B. B som i banan. Bupsi, bupsi, bup. Vi är på kunglig picknick och jag väljer ut en frukt som börjar på bokstaven D. D som i druvor. Bupsi druvor, bupsi druvor, bupsi. Tack så mycket, vad gott. Och nu ska vi äta. Nom, nom, nom. Oj, oj, oj. Nu så slår det snart jämnt. Kommer strax. Okej, okay. Jag vill se snart. Vråla om det är något. Kolla vilka gulliga små myror. Wow, kom hit också.
Tänk om myrorna också ska ha picknick nu. En myrpicknick? Jag undrar hur det skulle vara på en sån. Ja, vill du leka en låtsaslek med mig? Då kan vi låtsas att vi är pyttesmå myror som är på myrpicknick. När myror har picknick, det vill jag se. När de marscherar ut och slår sig ner. Allt är så stort, men de är vana. Ett grässtrå blir en jättekana. När myror har picknick, det vill jag se. Kom igen nu, vi följer med. En liten frukt blir så stor och tung. Här ser ni myrstackens nya kung. När myror har picknick, det vill jag se. Ja! Visst var det där grymt kul? Jag tror det kommer en regndroppe på min nos. Jag fick en regndroppe på tungan. Jag, prins Onsdag, befaller härmed regnet att upphöra. Regn, regn, ge dig av. Kom tillbaks en annan dag. Glöm det, hörru. Du ska inte komma hit och... Regna! Fort! Vi springer in i klockfabriken. Zim, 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 zim. Vad skönt att gå in. Men nu är vår picknick förstörd. Jag är så besviken. Men minns ni vad man kan göra när man blir besviken? Ta det som känns fel. Och vänd på det helt. Det kan ju bli någonting bra. Men det finns inget som är bra. Alla klockor slår. Den där klockan ser ut som ett slott, prins Onsdag. Och här är en tiger som liknar mig. Vad supercoolt. Nu har jag fått en kungligt bra idé. Får vi ha vår picknick här inne? Bland alla klockor. För det skulle vara något bra. Fantastiskt! Ni tog er bortregnade picknick och vände den till något bra. Hurra! Ställ den här. En inomhuspicknick. Det är supercoolt. Jag är inte besviken längre nu. Inte jag heller. Inte ett dugg. Det här är faktiskt grymt. Det började regna och våran picknick blev ett skämt. Vi gick in och fick se alla klockor slå jämt. Ta det som känns fel och vänd på det helt. Det kan bli något bra. Jag kan bygga sandslott som blir otroligt bra. Men när vågorna tar om gör jag sandpannkaka. Ta det som känns fel och vänd på det helt. Det kan bli något bra. Min älsklingsklänning vill jag ha, för det är min älsklingsdag. Men en gång när den var smutsig, se vad jag hittar här. Ta det som känns fel och vänd på det helt. Det kan bli något bra. Ta det som känns fel och vänd på det helt. Det kan bli något bra. Hej, onkel X. Hallå där, god dag, god dag. Vilken toppsangalopsan morgon, va? Hur i all sin dag står det till? Utmärkt, tack. Hej! Hej du. Hoho, hej Daniel. Och hej kompis. Hoho, hejsan. Kolla vad jag tog med. Det är min randiga tigerracer. Vroom! Jag har med mig monstertruck. Den låter... Det var kul. Jag tog med mig en polisbil. Den är exakt likadan som en riktig polisbil. Se! Exakt! Och när man hör polisbilens sirener ska man flytta sig direkt. Wee-oo, wee-oo. Flytta på dig, tack! Wee-oo. Du kan säga brum, brum ihop med mig. Brum, brum. Wee-oo, wee-oo, wee-oo. Hörn, hörn, hörn. Wee-oo, wee-oo.
Han. Ja, jag har en idé. Vi kan allihop låtsas att bilarna sjunger och kör i kapp med oss. Mitt signal, hon låter. Och jag låter tut tut. Och polisbilen gör ett woo. Ett ljud. Monstertruckens signal är stolt och starkt. Får jag höra nu? En bil låter tut tut. Får jag höra nu? Tut tut. Min syrra, hur låter den? Woo. Vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan väl låtsas att Tigis och jag är djungelns konungar. Vi är två kungar i djungeln. Kungar i djungeln är vi. Ser du en apa svänga sig fram? Låt som en apa nu om du kan. Lejon in vid stigen står. Vi provar med ett lejonvrål. Roar! Roar! Vi är två kungar i djungeln. Ja! Visst var det grymt kul? Hallå där. Jag har inte hittat det sällsynta gyllene päronet än. Men snart har jag nog det. Lycka till! Nu behöver vi gröna äpplen. Såna som pappa älskar. Vilka träd har gröna äpplen? Där! Det är trädet. Just det. Vi försöker nå upp så vi kan plocka äpplena. Jag kör! Plocka äpplena! Vi ska nå äpplena! Äpplen! Jag ska försöka med en sak till. Jag, prins Onsdag, befaller kungligt er äpplen att komma ner från det där trädet. Snälla, det kan ni väl? Vi är bara inte stora nog. Har du känt någon gång att du inte är stor nog för att göra något som du vill? Jag önskar vi var större. Jag önskar att jag var jättestor. Ja, nu fick jag en bra idé. Vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan väl låtsas att vi är jättestora! Se på mig, vad stor jag är. Plockar frukt, inga problem. Se på mig, stor som ett träd. Alla vänner får åka med. Se på mig bland vita moln. Haha! Vinkar flygplan, hej och hej då. Vad kul att vara här, uppe i det blå. Visst var det grymt kul? Såna här gröna äpplen älskar jag. Akta lite. Gör det. Ja, snygg lyra. Ha det. Oj, vad snabba ni två är. Vi är inte stora nog för att plocka äpplen. Men vi är tillräckligt stora för att fånga äpplen. Var och en är lagom stor. Lagom stora att göra något. Vi är lagom stora att ta äpplena till kung Frida. Tillsammans!